Hej, det här är Orup. Och det här är Lena. Den 26 januari smäller det. Så mycket hits ni bara tål. Kina teatern. Tvärtom mot Lena, om jag fick välja så skulle jag bara vara låtskrivare. Om jag måste välja liksom. Om jag måste välja. Jag är gärna ute och spelar ibland. Jag tycker det är kul, men jag skulle inte kunna göra bara det. Och måste jag välja så är jag definitivt hemma och skriver låtar eller i min studio. Måste jag välja så är det ute och så går jag ut på scenen och alltså, går ner i spagat och sjunger. Varför kompletterar vi varandra så bra? Vi kanske inte behöver drifta det så mycket. Det är de ett radapar ända sedan det framgångsrika samarbetet Det gör ont tog sin form för 3 år sedan. Stjärnornas gemensamma krogshow, regisserad av Felix Herngren, bjuder förutom på kända hits från de båda, även på en stor portion självironi. Orup tycker mellansnacket känns lite skakigt. Läskigt känns det inte. Det finns vissa saker som jag tycker. Jag tycker att det är lite läskigt att prata långa haranger. För att jag har ingen riktig vana vid det. Inte på scen. Liksom. Inte så. Men jag har inte så mycket sånt. Jag har sagt ifrån mig det hela tiden.